Hejsan, välkomna till Follow Farmer och Södergård. Sen förra gången ni besökte mig har det hänt väldigt mycket. Vi har sått sockerbetor och lök, havre, vårkorn, vårvete, ärthavre med gräsfröinsådd. Vi har sprutat raps med bår och mangan. Vi hade inga rapsbaggar. Vi har kört ut all flytgödsel som behövs på egen mark, håller fortfarande på att köra ut en del som återstår hos grannar. Och vi är på gång med att avsluta lite grann. Potatisen kommer väl i jorden idag eller imorgon och det är möjligt att det hinner med här i detta klippet. Vi håller tummarna, följ med! Jag är igång och harvar till sockerbetor. Ett orört fält sedan i höstas efter raps. Vi körde kultivator 3 gånger i höstas för att skapa fin mylla och få upp ett djup. Vi har mycket stubbrester kvar i ytan, så blir det stora regn här efter att sockerbetorna är sådda, så hoppas vi inte på skorpbildning. Jag har utkört lite flytgödsel som är boostad kvävemässigt. Så vi ligger väl ungefär 60 kilo utkört med gödseltunnan. Och sen myllar vi resten vid sådd. Då har vi en fronttank på betsåmaskinen som lägger ytterligare 60 kilo kväve ungefär precis sidan om betraden och lite djupare. Så hoppas vi på ett så bra kväveutnyttjande som möjligt och en bra förutsättning för tillväxt på sockerbetorna. Det spännande med detta sättet att sätta potatis är att vi sätter i bädd istället för i kupor. Vi får en flat yta som behåller fukten bättre när vi vattnar. Vi går ut och kikar. Ja, den här galapotatisen sätts i bäddsystem. Vi använder det systemet här på de lätta jordarna som är lätta att skörda. Sanden ramlar lätt igenom upptagaren. Sätter man ett bäddsystem på styv jord så blir det bara jord som man får upp med i upptagaren. Fördelen med att ha ett bäddsystem på lätt jord är att du har en flatare ovansida, vilket gör att man behåller fukten och vattnet kvar i bädden mycket längre. Så istället för att kanske behöva vattna var fjärde dag på denna typen av jord för att behålla kvalitet och riskera växtsprickor om den skulle gå i torkstress, så räcker det med att vi vattnar en gång i veckan kanske. Givetvis är avdunstning och temperatur överordnat avgörande faktor. Men vi ser tydliga besparingar i behov av vatten med detta systemet. Potatisen kommer igång något senare, för jorden värms ju inte upp lika snabbt i detta systemet, för det är en större mängd jord med mindre area ut emot sol. Men det kompenseras och vi får en jämn bra knölkvalitet. Som ni kanske såg, så i fronten på traktorn så satt där en växtskyddstank, och samtidigt som vi sätter potatisen så spraybetas det mot bland annat gullbena, säkrar uppkomsten och risken för infektioner
på vägen upp. Och framförallt ett sånt år som i år där det har kanske varit lite grann svalare och tar längre tid för potatisen att komma upp, så är det ju extra viktigt att det är ett bra skydd och att man motverkar risken för dålig uppkomst och dålig kvalitet. Ja, jag är ute och tittar lite på höstveten. Den är i bra fart. Skulle väl bedöma att den är i stadie 31 på gränsen till 32 faktiskt, just i detta fältet. Händer mycket nu. De andra fälten ligger ett stadie bak, kan man väl säga. Men om man skulle resonera lite grann kring vilka åtgärder som ska göras här, så är detta sorten Pondus. Det är en frisk sort. Och jag bedömer inte att jag kommer till att göra någon svampbehandling här nu utan i T1, utan jag kommer att lägga krutet i T2 och T3 med en Balaya då i första skedet och Revistar XL som nummer 2. Det jag kommer att göra här förmodligen i nästa vecka, jag ser att här är något med vitgrö i fältet, inte farligt mycket annat. Jag ska kolla lite vad jag har hemma, men det blir väl förmodligen en Husar eller en Broadway-behandling. Så det är ogräs och lite mangan som är fokus här nu. I något av de andra fälten är det lite andra örtogräs också som har dykt upp, så att där får jag väl hitta på någon annan mix här. Men veten ser som sagt bra ut. Imorgon är det valborg och rapsen sträcker på sig rejält. Det är alldeles strax blomning. Förmodligen börjar det blomma här i nästa vecka. Jag var på västra sidan Skåne idag och där är några fält som börjar och enstaka blommor slår ut. Så det har hänt en hel del sedan vi var ute sist och sen vi var ute och körde bår och mangan. Det ska bli kul att följa. Till nästa gång så kommer vårveterna ha tittat upp. Vi kommer ha de flesta, spannmålen är uppe, sockerbetorna förmodligen uppe och vi har kanske gjort någon av ogräsbekämpningarna där, så det är lite mer att titta på. Vi har väl kommit igång med fler sorter av potatisen, att även vinterpotatisen är på väg i backen. Vi har 720 meter stamledning ungefär som ska läggas ner i ett av fälten med hydranter, så vi bygger på kapaciteten för bevattning. Och det är inte omöjligt att vi är igång och börjar vattna någonting. Passa på här, kommentera och interagera med mig. Skriv kommentarer, synpunkter på vad vi gör på gården. Kom med tips, idéer som kan hjälpa mig att utveckla min verksamhet. Och gärna frågor till mig, så kan vi hjälpas åt att utveckla varandra. Ni är välkommen tillbaka.